Lukas Wallmark, hur spännande och kul känns det att spela VM-hockey snart? Det kommer, eller det känns grymt kul. Det kommer bli en häftig upplevelse och jag ser fram emot det väldigt mycket. Hur var det att slicka såren efter slutspelet? Jag är ledsen att behöva påminna dig, men det var ju en tung avslutning där. Ni gör ju ett jättebra race ända fram till en tuff sista match där. Hur summerar du slutspelet för egen del och för Luleås del? För lagets del så jag tycker vi ändå ger Frölunda en match. Det är ett ruggigt bra lag, de går och vinner sen. Men det räckte inte riktigt till och känns som luften gick ur lite sista matchen där. Sådär. Och egen del så tycker jag väl ändå att jag tog ett ytterligare kliv och jag kände att jag kunde leverera i princip i varje match. Och, ja, du gjorde ju mål i stort sett varje match. Ja, nej, men det kändes bra där ute och puckarna studsade lite min väg också. Så det var, jag är nöjd med mitt slutspel. Sen hade man ju alltid velat gå lite längre, men förhoppningsvis så får man en till chans att göra det framöver. Du, ni var ju inte direkt de bästa av vänner, även om det lugnade ner sig lite. Men det var ju till och med en tidig match i matcher mot Frölunda där det var lite gruff på uppvärmningen. Nu plötsligt ska du spela samma lag som några av dem. Hur blir det då? Ja, nej, det kanske blir lite gruff på träningarna där. Men, jag har ju spelat med dem under säsongen tidigare under landslaget. Så man är vänner nu när man är här med landslaget och sen när man möts då är det fight. Men får man ha lite så här fredssamtal i inledningen sådär? Nej, man får kanske ta lite snälla ord i början och sådär, men, det är kul. Det var en rolig match, är det. Du, Underdogs här, som sagt, vad ska vi ha för förväntningar på Tre Kronor den här turneringen, tycker du då? Jag tycker vi har bra, vi har stor potential, vi har många skickliga spelare och känns som alla spelare här som är här kommer göra allt och hoppas vi kommer få ihop det som grupp, så tror jag det kan bli riktigt bra. Den här trenden att göra mål i varje match, är det något du tänker fortsätta med i Moskva? Ja, det är dumt att sluta med det. Bra, tusen tack Lukas, tack.